direkt här. Det är ett Gyrstedt. Eriksson som hotar! Det är det där bra, vinner bollen härifrån. Det är bra. Det är mot Möller. Hanlin, Hanqvist, Ingesson. Hanqvist, och här också Hanqvist på det där vi ser. Powerplay, Mulka 2-1. Bakom sig kommer ju powerplay. Genom här! Magnusson. Nu var första perioden när Ulriksson tar fart här. Och avslutar i mål! Det är bra hela killen nu. Vilken form han är i. Minuten kvar nu av första. Langer och vänster. Utbildningen ökar ytterligare en gång här under Lindman. Arrhenius! Eriksson, här ute. Eriksson, Weidman! Det är alldeles underbart mål det där. Imponerande kvalitet de här har. Det är idag den sista. Här är Ulriksson som också vill bli tre mot skytt. Och det blir han! Zacharias Ulriksson, vilken form han är i. Weidman mål! En fjärde kommer också för Otto Weidman. Så tar Arrhenius i mål! Malken blir avslut. Det är självmål där, han är mål. Sist på bollen, Demicic har blivit i situationen, denna mål är det. Ja, det är klart, det är färdigt, det blir inget mer än så. Vi får veta vinterbollen, det är 4 till slut. Ja, det här var jag tänkt att prata om, men en stark, stark, stark första period. Som är hela laggrunden för den här vinsten.